Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Humana är ju en del av min portfölj, så att, det har hänt lite grejer i Humana idag. Så jag tänkte att jag skulle ta bara så lite snabbt redogöra för vad det är som har hänt och hur framtiden möjligen kan tänka se ut. Bara en liten bakgrund här. Humana, 5 veckor sedan så meddelade Inspektionen för vård och omsorg, IVO, att de drar in tillståndet för en del av Humanas verksamheter, bland annat personlig assistans. Och det här står för någonstans 35-40% av Humanas totala business. Och beskedet var då att verksamheten skulle avvecklas typ inom 10 dagar. Vilket är ju oerhört snabbt med tanke på hur många människor som är inblandade i detta. Men i vilket fall som helst så var det. Ett par dagar senare så överklagade Humana det här beslutet till förvaltningsrätten, heter det väl. Just det, förvaltningsrätten. Och de framförde också önskemål då om det så kallade att de ville ha inhibition. Det vill säga att de ska fortsätta då att bedriva verksamheten under tiden som den här rättsprocessen pågår. Och idag på förmiddagen så blev de beviljade just detta. De får alltså fortsätta att bedriva sin verksamhet under tiden som den här rättsprocessen pågår. Och den enligt Humana här så kan den pågå i flera månader, eventuellt ännu längre. IVO kan ju i sin tur då överklaga det här beslutet till kammarrätten senast sist februari. Så att, ja, vi får väl se här när februari månad slutar om de har överklagat det eller inte. Annars kommer det ju bli då en rättsprocess i förvaltningsrätten. Och under tiden så fortsätter Humana att driva den här verksamheten. Det här fick Humanas aktiekurs att hoppa upp kraftigt i förmiddags, någonstans 15% ungefär. Sen under eftermiddagen så kom en annan nyhet om Humana, och det var att Försäkringskassan meddelade att de inte längre kommer att betala ut ersättning till direkt Humana, utan de kommer att betala ersättningen direkt till alltså kunden, den som Humana utför arbetet åt, så att säga, individen i fråga. Då sjönk Humanas aktiekurs väldigt hastigt från att ha legat plus då flera procent till att hamna på minus, och den slutade någonstans 8-9% minus för dagen. Så att kursen har hoppat någonstans mellan 20 och 27 kronor idag, baserat på de här besluten då, eller de nyheterna. Nyheten på eftermiddagen från Försäkringskassan, det innebär egentligen ingenting som, alltså Humana kommer få sin ersättning i alla fall, det är bara det att de får fakturera kunden i fråga. Så att det innebär liksom ingen pengamässig skillnad. Så att jag förstår inte riktigt kursreaktionen där, kan man inte säga. Det blir en annan administrativ rutin helt enkelt för att hantera och få in pengarna. Men pengarna kommer ändå komma till Humana, och det är ingenting som skiljer i storlek på något sätt. Så lite konstig börsreaktion där kanske. Däremot var ju beslutet på förmiddagen att de då får fortsätta bedriva verksamheterna under tiden som rättsprocessen pågår. Däremot en positiv nyhet för Humana. Yes, så det är ungefär där läget är då. Jag köpte ju aktier i Humana när den här nyheten kom om det indragna tillståndet för en vecka sedan. Och då så föll kursen ungefär från 40 kronor till 20 kronor. Och det var då jag köpte alltså för 20 kronor. Jag tyckte att reaktionen var överdriven. Dels för att jag tyckte att Humanas aktiepris redan innan det här hände var attraktiv. Och den blev inte mindre attraktiv efter att då kursen hade sjunkit med 50% enligt så som jag ser det. För även om Humana då i värsta fall skulle förlora all den här verksamheten, så den kvarstående verksamheten i Humana uppgår ändå till 5 miljarder ungefär. Och Humana värderas ungefär till 1 miljard på 20 kronor alltså. Och det tycker jag då är ändå väldigt billig aktiekurs. Och då vägde jag in i bilden att
det kan ju trots allt sluta på ett bra sätt för Humana vad gäller det här indragna tillståndet för IVO. Det kanske inte slutar på det sättet att det blir indraget. Och då är det ju en stor uppsida i kursen på kort sikt. På lite längre sikt så tycker jag att det är en uppsida alltså oavsett. Så att jag såg liksom inte någon större risk med att köpa Humana när aktiekursen väl hade fallit med 50%. Så det var därför jag gjorde det. Nu brukar det inte vara så att jag handlar aktier på det sättet, utan jag gick in med mindre post. Jag brukar inte vilja spekulera sådär hejvilt. Jag tyckte bara det här tillfället var lite unikt ändå, får man säga. Och kursreaktionen då för en vecka sedan var lite väl dramatisk. Åt det negativa hållet alltså. Så att jag är väldigt övertygad om att det här kommer bli en bra affär. Nu får vi se hur lång tid det möjligtvis tar här, men jag är inte så särskilt oroad för att jag ska förlora några pengar i alla fall. Men samtidigt, vad som helst kan hända på aktiemarknaden, så det kan ju ske. Nu är detta som sagt en ganska liten investering, jag gillar inte riktigt att spekulera på det här sättet, men som sagt, jag tyckte det var ett speciellt tillfälle, jag gick in med en mindre post, faktiskt den minsta posten jag har i min portfölj, så att det är inte någon stor grej egentligen, men jag tyckte ändå att det var lite spännande. Men det är fortsatt alltså ovisst hur saker och ting ska utveckla sig. För nu kommer ju alltså som sagt en rättsprocess dra igång här. Ja, vi får ju såklart avvakta i 3 veckor till här fram till sista februari och se ifall IVO i sin tur då överklagar beslutet i förvaltningsrätten. Och att de då överklagar det till kammarrätten. Det är väl ungefär det där saken ligger just nu. Överklagar de inte det, så kommer då rättsprocessen dra igång, och hur lång tid den kommer ta är ju väldigt ovisst. Så vi får se helt enkelt vad som händer med Humanas aktiekurs. Det värsta som kan hända som jag ser det är väl ungefär att den står stilla och stampar i väntan på någon typ av klarhet. Och det är väl ungefär så jag tänkte också när jag köpte aktierna förra veckan, att det är ungefär så det kommer bli. Då vill man inte sitta och vänta hur länge som helst på sådana här saker, utan jag hoppas ju såklart att det blir någon typ av klarhet inom en inte allt för avlägsen framtid. Men vi får se hur det blir. Men där står vi nu alltså. Humana har ju så att säga fått en framgång idag då, i och med att de får behålla sin verksamhet och kan fortsätta bedriva den i väntan på rättsprocessens utslag. Så att bara en liten kort uppdatering för den som är intresserad av vad som händer i Humana och som inte själv har haft tid att sätta sig in i läget. Ja, fortsättning lär följa i detta ämne, i detta bolag. Tack för att du har tittat på den här lilla korta uppdateringen. Vill du, så ses vi igen.